Stol nummer 17 i Svenska Akademin efter poeten Johannes Edfelt. Aktuellt möter ikväll Horace Engdahl som kallar sig själv gammalmodig och traditionell. Ett väntat val, men själv fick han beskedet på ett överraskande sätt. Så ringde på borttelefonen. Jag hade Fabius, vår ettåring, på armen. Han har lite öroninflammation. Och jag tänkte, det som kommer så här dags, jag lutar mig ut genom fönstret då som vi gör här i Gamla stan och tittar ner i gränden. Och där stod då fyra personer, ja, nästan som hade kommit för att sjunga en serenad. Och det var Sture Allén och Kjell Esmark och Katarina Frostenson och Birgitta Trotzig. Och det gjorde mig ytterst förbryllad. I första gången tänkte jag att de ville låna en bok eller någonting. Och så jag gick ner då med Fabius till porten och öppnade för dem. Och då tittade Sture Allén på mig med stort allvar och säger: vill du bli medlem av Svenska Akademin? Och vad svarade du? Ja, vad svarade man på det? Jag tror jag vacklade bakåt då ett tag och tog stöd mot muren. Och sen svarade jag ja. Den här dagen, den är fullkomligt overklig från början till slut. Förlåt, jag tog med mitt sushi. Men jag räknar med att jag någon kväll ska hinna ifatt mig skugga. 48 år gammal blir Horace Engdahl den näst yngste ledamoten. Men han ser sig inte som en ungdomlig förnyare av Svenska Akademin. Det finns ju faktiskt personer där som är betydligt äldre än jag, men som gör ett ungdomligare intryck än jag tycker jag gör själv. Kronologisk ålder är inte så fruktansvärt intressant. Känner du dig ibland som en äldre person än den du är? Jag ska berätta för dig, när jag skrev danskritik på Dagens Nyheter på 80-talet då, så träffade jag en gång en av våra korrekturläsare. Och han hade då korrekturläst många av mina artiklar men hade aldrig sett mig. Och när jag presenterade mig så studsade han främjat och så sa: nej, men jag var övertygad om att du var en 60-årig herre. Jag är inte säker på att jag skulle uppfatta den repliken, men han förklarade sig först blev jag lite störd över det, men sen sa han: ja, för så här skriver man ju inte svenska längre. Mm. Då tyckte jag att det var fint sagt. Det var beröm. Ja, det var beröm. Det humanistiska intresset kom sent. Horace, son till en sjöofficer, började med naturvetenskapen. Sedan journalist, kritiker av dans och litteratur. En god stilist som värnar om det klassiska arvet. Så brukar han beskrivas. Men samtidigt så är han fin i traditionen i bemärkelsen ett slappt och kritiklöst övertagande av färdiga historier, färdiga handboksversioner av kulturens eller litteraturens förflutna. Sånt avskyr jag. Hela den samlade traditionen betyder inte så mycket för mig, utan det är vissa gånger som jag grävt själv i de här gravhögarna. Men det finns de som menar att du står för en fin kulturell, lite snobbig syn på litteratur och kultur. Jo, det finns det. Man kan ju inte hindra människor från att vara oförstående. Du har ingen förståelse. Hur ser du själv på den? Jag förstår inte den kritiken. Det gör jag inte. Det är bara det att jag måste ju göra det som jag är bäst på. Och det jag är bäst på, det är nog ändå att skriva essäer om rätt så svårtillgängliga författare. Det är inte de breda folkliga författarna som... Nej, det har sällan varit favoriter. Det. Nej, det, ja, men det handlar inte så mycket om favoriter här. Jag älskar till exempel Evert Taube. Jag får väl säga att jag var en folklig författare. Men jag har aldrig skrivit om Evert Taube. Jag tycker inte att man egentligen behöver skriva om Evert Taube. Det räcker så bra med att sjunga honom. Tycker du att akademin har en uppgift i samhället att missionera för god litteratur och för även smal litteratur? Att undervisa? Ja, jag tycker väl inte att det är akademins huvudsakliga uppgift. För att vi har ju undervisande institutioner, vi har universiteten framförallt. Det är deras uppgift. Akademin, det är ju mera det centrala citadell som till sista man försvarar vårt modersmål. Du talar samtidigt om att man bör införa de klassiska språken igen och titta på den franska litteraturen. Ja, tyska och så vidare, italienska, spanska. Jag tycker att det är bedrövligt, den övervikt som det anglosaxiska har fått i vår kultur. Amerikaniseringen överhuvudtaget. Motbjudande drag i vår kultur.
Om jag fick en god feklev in i rummet här och jag fick be om något, så skulle det vara att lära mig klassisk grekiska perfekt. Kanske att spela violin också. Framförallt klassisk grekiska. Horace Engdahl gick in i börshuset där Svenska Akademin håller till. Togs idag till ny ledamot av Svenska Akademin. Engdahl efterträder författaren Johannes Edfeldt på stol nummer 17. Det är ett äventyr som börjar faktiskt. Riktigt vad det innebär, det kan jag bara ana. Han är författare, dans- och litteraturkritiker och har en filosofie doktorsexamen. Men han är också fyrbarnsfar och blir med sina 48 år näst yngst i den svenska akademin. Jag inbillar mig inte att jag kommer som någon riddare i vit rustning för att frälsa dem från någon drake. Jag kommer ju däremot kanske från, dels från en annan generation än vad de som nu sitter där, och dels kanske från en annan intellektuell orientering än den som åtminstone är dominerande i akademin. Och jag får med mig två friska ögon helt enkelt i arbetet. Som litteraturkritiker och författare anses han briljant och skärpt intellektuell. Men också som svårläst och lite av en kulturelitens snobb. Ja, jag ska säga, jag skrev en gång till en god vän att jag i ljusare stunder uppfattar mig som en underhållningsförfattare för personer med lite speciella krav på underhållning. Det är naturligtvis en överdrift att säga så, men jag tycker att det som jag vill och hela tiden har velat ge dem som jag skriver, det är en upplevelse av litteraturens gränslösa lust. Vilka läser dig? Ja, men det visst. Det kan man ju aldrig veta. Att värna vårt modersmål ser Horace Engdahl som sin stora uppgift, och han är mycket stolt över att få tillhöra den svenska akademin. Det är en mycket stor ära. Utan tvekan en mycket stor ära. Men framförallt tycker jag att det är roligt. Det kommer vara roligt. Jag kan gärna se framför mig många som sitter där, som det kommer vara väldigt roligt att tillbringa torsdagskvällarna med.